I denna video ska vi se på hur man kan demonstrera elektromagnetisk induktion med hjälp av Verniers digitala mätutrustning. Det här är vår uppställning för det här försöket. Vi har en spole som är kopplad med den här voltmätaren. Verniers voltmätare som är kopplad till LabQuest-enheten som är kopplad till datorn med Logitech-programvara. Vid den här spolen så har vi också ett rör genom vilket vi ska fälla en magnet. Och det är hela vårt försök. Då ska vi se vad som händer i spolen då vi fäller magneten genom det där röret. Före vi börjar på med mätningen så ska vi ta och nollställa voltmätaren. Och kom ihåg att koppla voltmätaren enligt bilden nedan och sen kan man ta nolla den. Sådär. Så ser man till att det blir så gott som noll där. Sen så kan vi ställa in mätinställningarna så att vi kan ta endast 2 sekunder. Och så behöver vi ganska många prov per sekund. Till exempel 200. Och så tar vi done där. Så är vi redo att köra igång vår mätning. Och jag håller magneten färdigt här i början av röret. Och tar och klickar igång mätningen. Och så släpper jag magneten igenom. Observera att jag har någonting mjukt som magneten landar på där. Och här ser vi då vårt resultat. Våra mätdata. Och det är den här delen av grafen som vi är intresserade av. Så vi kan ta markera den. Sådär. Och så tar vi och zoomar på just den delen. Så här ser vi nu då den inducerade spänningen i spolen. Då man fäller genom en magnet genom den där spolen. Det där var en kort demonstration på hur man kan visa den inducerade spänningen i en spole. Då man utsätter den för ett föränderligt magnetfält.